2564 eller matte 2a är 2545. Den säger så att den är undergradsfunktion. Då ser det så här, som jag har skrivit med gul. Y är lika med ax upp till 2 plus bx plus c. Som ni ser är att vi har, vad heter det? Maximipunkt. När man har maximipunkt, det är lite ledsen, så har man negativ a. Den här a måste vara mindre än 0. Här var negativ. Vi har tre punkter. Den här punkten är 0 och 1, 2, 3. Negativ 3. Och den här punkten är 1, 2, 3, 4. 4 och 0. Och den här punkten måste vara 4, 5, 6, 7, 8. 8 och 0. Nej. 8 och negativ 3, förlåt. 8 och negativ 3. Det måste vara samma i där. Ja. Nu kan vi börja. Ska använda y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Ska använda punkten 0 och negativ 3 först. Den här punkten. Därför där hittar vi C. Ni behöver egentligen inte räkna. Men jag vill räkna det så att ni lär er. Negativ 3 större än för Y. Och 0 är en X är 0. Plus B multiplicerar med 0. Plus C. Det vill säga den är 0, den är 0. Så har vi C. Lika med negativ 3. När vi klarar med C. Ska räkna de andra. Ska räkna y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx minus 3 säger vi nu när punkten är 4 och 0. Det var nästa. Så har vi 0 är lika med a multiplicerar 4 upphöjt till 2 plus b multiplicerar 4 minus 3. Plus 3 där. Plus 3 där. Så har vi 16a plus 4a är lika med 3. Då har vi första nu då. Skriver här. Första ekvation är. Nej, 4b. Förlåt, den här är 4b. Så har vi 16a upphöjt till 2. Nej, 16a. 16a. Förlåt. Där är jag förvirrad. A plus 4b är lika med 3. Ska vi titta på den nästa då. Vi tar en annan. Så y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx minus 3. När vi har, vad sa vi nu då? 8 och negativ 3. Ska räkna en gång till. 1, 2, 3. Okej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja. Så har vi negativ 3 fortfarande. Är lika med. Och multiplicera med 8. Oj, det var väldigt hög. Plus. B multiplicera med 8. Minus 3. Så plus 3 där. Plus 3 där. Så har vi 0 där. Ja, det var så 0 där också. Och det är också 0. Så har vi 0. Jag är lika med A. Så är det 64. Plus 8b. Så har vi här nu då. 64. A. Eller jag kan förenkla den här till och med 8. Så har vi. Ska sudda någonting här. 64 dividerat med 8. Det är 8.
Så 8a plus b är lika med 0. Då så. Antingen ni tar bort b, men kanske det är bra med substitution den här gången. Så om jag kan läsa b där, så har jag negativ 8a. Negativ 8a. Så har jag b är lika med negativ 8a. Den här blir 0. Bra. Då har jag b nu då. Så har vi, om jag kan använda den här nu, ditåt, så har jag 16 a plus 4 multiplicerar med negativ 8a är lika med 3. Har jag 16a minus 32a är lika med 3. Så jag har negativ 16a är lika med 3. Alltså 32 minus 16 är 16. 16 plus 16 är 32. Och men det är negativ, så nej. Så har jag dividerat med negativ 16. Så har jag a är lika med negativ 3 16-delar. Mm. Nu har vi a. Och b, ser ni den här ekvationen? Om jag tar här. Tar en annan penna. Ser kanske vi om det är b är lika med negativ 8a. Har vi b är lika med negativ 8 multiplicerar med 3 16-delar. Då har vi 8 och 16 kan vi förenkla med 8, så har vi 2 där och 1 där. Så har vi bara negativ 3 nu då. 2. Mm. Nej, det var negativ där också. Så har vi positiv. Då så. Det här är vår b. När man är klar med den så skriver vi. Skriver också med gul. Så att det är exakt samma. Skriver vi med gul. Så har vi y är lika med. Vad blir det? A. Det är negativ 3 16-delar x. Plus 3 halv. Upphöjt till 2, förlåt. X minus 3. Och det här är vår funktion.